Tänk dig att ditt liv pulserar av andens kraft, av helanden, av mirakler, av profetiska ord. Det är en verklighet som Bibeln vill locka in i dig, för det är ditt liv med Gud som Gud har tänkt för dig. I kapitel 12, 13, 14 av första Korinthierbrevet har vi Nya Testamentets längsta sammanhängande text om en profetisk kyrka. Och häng med nu på en fördjupningsdel av den här serien som en vandring genom Bibelns böcker. Stannar upp vid just detta, hur vi kan vara en sund men brinnande profetisk kyrka. Vad är då Paulus dröm och vad vill Paulus med texten han skriver till församlingen i Korinth? Ja, men han vill bryta normer som har blivit destruktiva omkring andlighet. Han vill få tungotalet som på något sätt har kommit att bli något destruktivt i församlingen till att bli sunt igen. Och i det att få andens gåvor i människor att bara blomma. Och han vill väl förstås också se att det liv, det andliga liv som de har i Korinth, att det skulle få växa. För han visste också att om det fortsätter, de här osunda tendenserna, ja, men då kommer det rinna ut i sanden. Så han skriver så här. Och nu, syskon, vill jag ta upp frågan om de andliga gåvorna som jag vill att ni känner till. Ni vet ju att så länge ni var hedningar så drevs ni till stumma avgudar. Därför vill jag att ni nu ska inse att ingen som talar genom Guds ande kan förbanna Jesus. Och ingen som inte är fylld av den heliga ande kan bekänna att Jesus är Herren. Det finns olika nådegåvor. Anden är en och densamma. Det finns olika tjänster, men en och samma Herre. Uppgifterna är olika, men det är samma Gud som verkar allt och i alla. Hos var och en manifesterar sig anden så att den blir till det gemensamma bästa. En får av anden vishetens ord, en annan får av samma ande förmågan att meddela kunskap. En får tron genom anden, en annan får av samma ande gåvor att bota sjuka och en får kraft att göra under. En får förmågan att profetera, en förmågan att bedöma olika andar. En får förmågan att tala olika språk och en annan får förmågan att tolka språk. Men allt detta verkar en och samma ande. Och han ger gåvor till var och en så som han själv vill. Paulus börjar med, nu skriver jag till er om det andliga. Det här ordet kan lika gärna tolkas som om de andliga. Och när man tittar på texten som helhet så förstår vi att Paulus skriver inte bara om andliga nådegåvor eller om hur anden fungerar i församlingen, utan lika mycket handlar om de andliga i församlingen. Och han är ute efter ett ledarskap som börjar, som har tendens att vara manipulativt också vad gäller det här med nådegåvor och en flödande andlighet. Och vad han gör då när han skriver så vill han liksom skapa en blomstrande äng av de olika uttrycken för andens gåvor och uttryck som kan finnas i en församling. Från då att det verkar som att vissa uttryckssätt har blivit norm, att ja, men så här ska man vara för att räknas som andlig, eller så här, det är det här, liksom, de här ramarna som gäller i den här kyrkan. Så vill han liksom spränga de ramarna och få alla människor att blomma på sitt sätt, hur Gud har tänkt att var och en ska fungera i anden. Det är därför han tar bilden av kroppen som är olika, som har olika delar, men de olika delarna fogas samman till en helhet som förhöjer bilden av Jesus. Och för att göra det så behöver han också skapa utrymme för människor att fungera. Och då behöver också de här normerna som håller på att liksom bildas och rama in människor, sätta gränser för människor, de behöver sprängas så att människor kommer ut i frihet. Så utifrån det så skriver då Paulus de här kapitlerna. Och innan vi går vidare i texten i första Korinthierbrevet så ska vi också ställa oss några frågor om helheten i Bibeln.
Man kan se en skillnad mellan Paulus sätt att skriva om anden och nådegåvor i relation till Lukas. Lukas är ju då författare till Lukas evangeliet och apostlagärningarna. Och man måste fråga sig, hur går de här bilderna ihop? Är det två helt skilda perspektiv och hur ska man få en god helhetsbild av det? Det är så vi skapar teologi, genom att bygga från, först att förstå de enskilda verserna och vad vill författaren förmedla, till sen lägga ihop Bibelns helhetsbild och där skapa en helhetsteologi. Och ibland kanske vi gör lite för stor skillnad på Lukas och Paulus texter om anden. Vi måste tänka på vilket perspektiv skriver man i. Paulus å sin sida, han skriver in i specifika församlingskontexter, församlingssituationer. Det är en församling som har problem, en församling som lever på ett visst sida, på ett visst sätt. Och då ger han råd och vägledning in i den situationen. Och det är det vi ser i de här texterna i Korinterbrevet kapitel 12-14 som är så full av nyttig undervisning omkring nådegåvor, omkring andens verksamhet i oss som människor och i församlingen. Lukas å sin sida, han skriver den första kyrkohistoriska skriften, Apostlagärningarna. Men han har också börjat med Lukas evangeliet. Och i Lukas evangeliet kan vi se hur texterna kommer fram. Om man jämför då Lukas med de andra evangelisterna. Att Lukas är väldigt fokuserad på andens verk i och genom Jesus. Får följa Jesus i en oerhört spännande och dramatisk berättelse i 24 kapitel. Sen när då Lukas kommer till Apostlagärningarna så skriver han så här att i mitt första brev, ärade Teofilos, så skrev jag om vad Jesus började göra och lära. Ordagrant började göra och lära. Och med det så vill han säga att nu när jag ska skriva kyrkans första kyrkohistoria så ska jag skriva om vad Jesus fortsätter göra och lära. Alltså, församlingens verksamhet är väldigt tydligt för Lukas att det är hur Jesus fortsätter. Och då när han då ska skriva sitt apostlagärningarna, första kyrkohistorien, så utgår han ifrån liksom en portaltext. Liksom att genom hela den här texten ska vi läsa apostlagärningarna och i det här perspektivet där han vill ta med oss på. Och vilken text är det då som är så viktig, så central i apostlagärningarna? Lyssna till det här. I min första bok berättade jag, ärade Teofilus, om allt som Jesus började göra och undervisa om. Ända fram till en dag då han tog upps till himlen. Efter att han genom den heliga ande gett sina befallningar till apostlarna som han hade utvalt. Han visade sig för dem efter sitt lidande och bevisade på många sätt för dem att han levde. Under 40 dagar visade han sig för dem och talade om Guds rike. Vid ett av dessa tillfällen då han åt med dem sa han till dem: lämna inte Jerusalem, utan vänta på vad Fadern har utlovat och som ni har hört mig tala om. Det handlar alltså om pingstdagen. Det handlar om hur anden kommer över lärjungarna. Man kan fördjupa sig mycket i det här, skillnad som är från före och efter pingstdagen, hur livet vänds fullständigt upp och ner för lärjungarna. Och då lyfter Lukas fram Petrus tal på pingstdagen till folket i Jerusalem. Och där han kopplar ihop pingstdagens händelse med hela gamla testamentets förväntan om att anden skulle komma över alla människor. Det finns profeterat, till exempel Mose som säger att tänk om hela Guds folk kunde vara profeter. När han ser vad som händer när en grupp människor blir fylld av helig ande och börjar profetera. Och det finns återkomma liksom den här längtan, den här ropet, bönen till Gud att profetians ande kommer över Guds folk. Och nu säger Lukas, nu händer det. Och så berättar han, återberättar Petrus tal på pingstdagen som börjar i Joels profetia och så här lät det. Då steg Petrus fram tillsammans med de 11 andra och började tala högt och tydligt till folket. Hör på mig ni judar och alla som bor i Jerusalem. Detta ska ni veta. De här männen är inte fulla som ni menar. Klockan är ju bara 9 på morgonen. Nej, detta är vad som har sagts genom profeten Joel.
Det ska ske i den sista tiden, säger Gud, att jag ska utgjuta min ande över alla människor. Era söner och döttrar ska profetera och era unga män ska se syner och era gamla män ska ha drömmar. Också över mina tjänare och tjänarinnor ska jag på den tiden utgjuta min ande och de ska profetera. Jag ska låta tecken visa sig uppe på himlen och nere på jorden. Blod och eld och rökmoln. Solen ska vändas i mörker och månen i blod innan Herrens stora och underbara dag kommer. Men var och en som åkallar Herrens namn ska bli räddad. Så när Lukas skriver kyrkans historia så handlar det om anden och hur anden kommer över människor och hur den profetiska ande som har varit verksam bland Guds folk från tidernas begynnelse men nu liksom kommer alla till del är det som lägger grund för församlingen. Och genom hela apostelgärningarna då får vi följa Guds folkets vandring. Och där andens olika uttryck, det handlar om mirakler, det handlar om människor som blir fria från fängelse genom mirakulösa skeden, det handlar om helande, om döda som uppväcks, det handlar om profetiska tilltal och framförallt det handlar om tungotal rakt igenom apostelgärningarna. Och det här lägger Lukas som en grund för oss när vi ska tänka församling, när vi ska blicka, när vi ska liksom visionera, drömma om Guds rike, om Guds församling, om vårt liv i Gud. Så vill Lukas lägga här grunden omkring andens verk i oss. Och det är liksom det perspektiv som Lukas har när han närmar sig anden. Och det skiljer sig då, kan man säga, till viss del ifrån Paulus sätt att uttrycka sig. Och de här två, Lukas och Paulus, de var ju goda vänner, de följdes åt väldigt länge. Man kan ju se i apostelgärningarna att Lukas stora idol verkar ha varit Paulus. Och, jag tror liksom att de helt hade två olika liksom, pneumatologier, alltså teologier om helig ande. Det håller inte, utan jag ser först och främst två olika sätt att uttrycka sig. Och vi ser ju liksom i sätt att uttrycka som att bli fylld av anden, döpt i anden. Vi pingstvänner brukar jag använda ordet andedöpt. Ja, men det som finns tydligare hos Lukas, vill jag påstå, finns ju under ytan också i Paulus skrifter. Och det här liksom att Lukas då börjar se liksom ande och andeuppfyllelsen som en ingång till hela liksom andens liv i oss. Ja, men det finns ju också i Paulus text i första Korinthierbrevet. Och när Paulus då vill beskriva nådegåvor med olika så uttryck för anden så är inte det för att liksom dela upp i massa exakta ramar utan det är för att beskriva en helhet för att just få den här längtan att få se hela blomsterhavet blomma när Guds säng av andefyllda människor reses upp. Låt oss gå tillbaka och titta på Guds folkets historia vad gäller andens profetiska liv. Och jag kallar det profetism. Jag tycker är ett bra uttryck att använda. Och det handlar om för mig inte bara liksom om profetiska tilltal. Utan allt det här övernaturliga skedet som finns genom den helige ande i oss. Med mirakler, tungotal, helande och så vidare. Och då får vi gå tillbaka till Gamla testamentet. Och ser ju hur vi från början har ett antal skriftlösa profeter. Vi kallar dem så. Till exempel Elia och Elisa. Det berättas om dem. Hur de reses upp. Hur de fick vara oerhört viktiga redskap för Gud. För Guds folk i sin tid. Elia som möter Baals profeter på berget Karmel. Och där hela Israels folk får förstå att det är Gud. Herren skapar som en Gud. Och Baal, det är bara dumheter att följa. Men de här profeterna lämnar inte efter sig några skrifter utan det berättas om dem. Och Elia blir ju faktiskt den som får personifiera profeterna i Gamla testamentet över alla tider. Det är Elia och Mose som Jesus möter på förklaringsberget. Elia refererar Jakob till i hans brev. När han ska tala om profeter i Gamla testamentet.
Men det har vi liksom en gammal tid. Först de skriftlösa profeterna. Sen så kommer vi till de pre-exilsk profetism. Och det är skriftprofeter då, som jag tänker, ja, men som Jesaja till exempel, som, alltså pre-exil, som är innan exilen till Babylon. De profeterna, deras skrifter har ett fokus på liksom hur att varna Guds folket för att om ni går på den här vägen så kommer det gå åt skogen. Liksom ni kommer hamna i elände om ni inte gör upp med er väg och går rätt. Det är ganska tuffa domsord över Guds folk, ganska tuffa varningsord. Efter det så har vi en grupp som vi skulle kunna kalla postexilsk skriftprofetism. Ja, men det är de som ligger just under efter exilen som skriftprofeter, som lämnar efter sig viktiga profetior. Som har en tydligare ton av att ja, men nu är lidandet slut. Liksom, som ingjuter ändå ett hopp i Guds folket. Att, ja, men ni är borta från Gud och ni har gått bort. Liksom, men det finns en väg framåt som Gud har tänkt för det. Det är inte slut bara för att det verkar vara slut. Det är inte bara helen som väntar även fast ni har tidigare vänt Gud ryggen. Under den tiden börjar också en ny genre av, alltså en ny ton i det profetiska att komma fram. Och vi kallar det för apokalyptiken. Ja, men vi har Hesekiel och Daniel i i gamla testamentet som finns i den genren. Och vi vet att från tiden då fram till 100-200 efter Kristus så var det en väldigt vanlig genre i judisk litteratur. Apokalyptisk litteratur handlar om hur Gud rycker upp en människa ifrån där man är och liksom, genom en uppenbarelse får komma till himlen inför Gud och få se världen i Guds perspektiv. Från att leva där man är, ser man elände, ser man bara ond, bråd, död, ser man att det finns inget hopp för Guds folk, det är liksom bara ondskan att regera. Och så rycks de upp till Gud. Och så får se Guds perspektiv, att det här handlar inte bara om krigsherrar som stormar mot Guds folk. Det handlar inte bara om fångenskap eller våld. Det handlar om hur detta är ett krig i andevärlden. Och ser hur mörkrets makter och alla demoniska krafter liksom bara rusar med kraft mot Guds folk. Men så ser de också att i den striden så handlar det om att Guds folket är under beskydd av Gud själv. Och det de upplever som ond, bråd, död, elände, orättvisor och bara hopplös tid utan någon framtid på jorden, får de se i Guds perspektiv att man ändå Gud har kontroll och att Gud kommer att frisätta dem. Och de här apokalyptiska skrifterna är brutalt svårt att förstå och läsa och liksom greppa. Ja, men jag har Hesekiel som liksom börjar ha en touch av den här apokalyptiken. Liksom. Men uppenbarelsen, man ser Gud i ett hjul och liksom det är, mäter upp templet. Och, ja, men det är ett bildspråk som man ibland bara måste lyfta hatten på och gå vidare. För liksom att riktigt greppa det här, det är ju komplext. Vi ser också det. Johannes uppenbarelse finns ju samma genre också. Och här behöver man tålamod och tränga in i texten och förstå genren innan man för mycket ska liksom börja utlägga den och förklara vad det betyder för oss idag. Men det här är en genre liksom som också är liksom Guds ande i funktion. Men i det här så blir det också tyst av de här liksom gamla tidens profeter som reses upp och sa, så säger Herren. Och man talar om liksom att nu blir det liksom en tyst tid. Ja, det var ju inte tyst i de här apokalyptikerna som fick budskap till Guds folk, men den här gamla tonen, den var tyst. Man bara väntade för att man visste att det kommer en dag då Gud kommer resa upp en ny Elia. Gud kommer resa upp profeter igen. Gud kommer att börja. Och man liksom gick jättespännande och bara väntade liksom på vad jag kommer. Liksom. Det kommer någon messiasfigur här och någon profetgestalt där. Men liksom det visade sig bara vara fake. Men sen började någonting hända.
Man ser det i början på Lukas evangeliet, Matteus evangeliet, Markus evangeliet, Johannes evangeliet. Vi har sken i templet, men framförallt har vi den där mannen ute i öknen i kamelhår som börjar tala. Och hela folket sluter upp för man känner igen tonen ifrån gamla testamentet och förstår att nu är Guds ande och färde. Nu kommer det hända. Gud har rest upp en Elia. Och om Gud har rest upp denna profet så vet vi att Messias är i antågande. Det profetiska livet hade vaknat i Israel. Och då kliver Jesus in på scenen. Botar sjuka. Talar, predikar Guds ord. Så det bara går in av Guds kärlek in i människors hjärta. Man bara känner hur Guds rike är förkunnat med makt och myndighet och nåd och sanning. Han botar sjuka, han uppväcker döda. Det sker mirakel. Han går på vatten, han delar ut mat. Bara några fiskar och bröd blir mat till tusentals. Man ser Guds rike som bara liksom öppnar sig för dem. Och det är profetians ande som man känner igen ifrån gamla testamentet. Och alla konstaterat liksom att amen, det är en ny tid nu. Och så skriver då Lukas i Apostlagärningarna att nu ska jag inte fortsätta berätta av vad Jesus gjorde. Och det gör han nu genom församlingen. Och vad som händer då i urkyrkan är en formidabel explosion av andens kraft och gärningar och profetians ande genom Guds folk över hela världen. Med början Jerusalem och sen till Samarien och sen till jordens yttersta gräns. Så bara dundrar församlingen fram, fylld av Guds ande, fylld av Guds kraft med profetia, fyllda till att de talar tungor. De ber för sjuka så de blir helade och det liksom ingenting går att stoppa människor fyllda med Guds ande som verkar i den heliga ande. Men så småningom i den tidiga kyrkan så börjar vi se att det här börjar avta. Och man kan fundera sig, vad är det som händer? Varför mekanismer som gör att liksom den här elden, den här glöden, den börjar falla? Om man då följer profetians historia så kan vi se liksom att av det skeende som var i den tidiga kyrkan så smögs också en hel del liksom osundheter in i det profetiska livet. Människor som reser upp och liksom levde ut Guds kraft i sitt liv men samtidigt också tog in läror från olika håll och det blev rätt så grumligt. Inte bara rätt så, det blev riktigt, riktigt, riktigt grumligt. Och kyrkan behöver liksom etablera både liksom tydligt vilka är våra skrifter som vi egentligen kan bygga på och vilket är det ledarskap som vi kan lita på. Det handlar om ämbetssyn och det handlar om kanoniseringsprocesserna. Och i det här liksom arbetet med ämbetet så ser vi ganska snart hur kyrkan var tvungen liksom att sätta de som är som profeter är liksom, sätt dem åt sidan. Liksom. Det lokala liksom, hederskapet, det är den ni ska liksom, luta mot och så vidare. Man ser väldigt tydligt till exempel i Didache en skrift som kallas De 12 apostlarnas lära skriven kanske typ runt 95 efter Kristus, så ganska tidigt liksom, där man riktigt varnar för de här liksom kringresande profeterna och säger men liksom, ta det lugnt, liksom, ge dem inte för mycket pengar, håll dem lite grann på avstånd. Så. Och vi ser den här tendensen mer och mer sen i den tidiga kyrkan, där man på något sätt liksom var tvungen att stävja osundheterna som fick plats i liksom, de som levde ut liksom, ett starkt profetiskt liv. För att kyrkan skulle hålla riktning. Och det här ger en hel del saker för oss att tänka på. När vi längtar efter profetiskt liv. När vi längtar efter mer av andens kraft i våra församlingar. Är vi så liksom hungriga på det här? Att vi bara accepterar vad som helst och därför liksom inte
sortera ut det faktiskt som också bär av osundheter in i församlingen genom detta. För om vi inte gör det så kommer vi gå samma resa till mötet som man gjorde i den tidigare församlingen. Där detta dog ut därför att man hade bara svalt och köpt allting. Och redan Paulus alltså i sitt brev till Korint år 51-52 efter Kristus, redan där ser han de här tendenserna och jobbar för att församlingen ska få blomma i andens kraft utifrån att det bygger på sunt ledarskap, sunt teologi. Och det är Paulus tanke att det är den viktigaste myllan. Inte bara för att andens liv ska explodera här och nu, utan för att det långsiktigt ska kunna bli hållbart. Så, den här liksom korta historiebeskrivningen vad gäller profetismens historia skulle man kunna tänka ta slut där. När man i den fornkyrkan så småningom liksom låter elden liksom få begränsas ganska tydligt. Vi ser genom kyrkans historia sen att alltså andens eld går ju inte att släcka, men nog var mycket att önska när vi liksom ser tillbaka. Och så sen så börjar saker hända ordentligt. Jag tänker liksom gå till 1700-talet, herrnhuttarnas 100-åriga bönemöte i där G.V. von Zinzendorf ledde utifrån sitt gods en fantastisk mission och bönerörelse. Och vad det födde av ett nytt liv. Vi ser hur det börjar spira på många håll i Europa i den kyrkohistoria som vi har nära oss. Men ganska snart också när vi tittar på andra områden så ser vi hur det börjar spira i Indien, i Korea, på många håll i världen. Och andens liv börjar brinna på ett nytt sätt. På ett gammalt sätt kanske snarare. Och vi ser det hur den gamla flodvågen som vällde fram i fornkyrkan nu blir verklighet. Och det är det här vi ser idag över hela vår värld. Hur profetians ande är så häftigt, kraftigt utgjuten över så många kyrkor, över så många sammanhang. Att man tänker att det här, det är för bra för att vara sant. Och det här innebär att det finns ju tillgängligt för oss idag. Låt mig förvänta med några konsekvenser av den historiska genomgången av profetismen. Och vi kan sätta fokus på några teologiska grunder omkring det profetiska. För det första så handlar det här om att Gud vill uppenbara sitt rike, himmelriket, och berätta för oss vad det handlar om. Det är redan nu, fast ännu inte. Alltså det är ju inte att himlen blir helt öppen för oss och vi lever i fullständigt helande, vi lever i liksom en ny dimension där inte den här världens orättvisa kommer åt oss. Utan vi lever i detta och i denna mörka värld så uppenbarar Gud liksom en del av himlen för oss och vi får förstå det. Ja, men då kommer frågan, varför blir inte alla helade när jag ber för om helande? Varför sker det inte alltid? Ja, det kommer ske en dag i himlen, i Guds rike. Och fram tills dess så uppenbarar Gud för oss himmelen så att vi förstår vad det handlar om. När då Paulus i 1 Korinthierbrevet 12-14 ska berätta om det här så hittar han inte något riktigt bra ord för det. Så han hittar på lite eget. Han tar då grekskans ord charis som betyder nåd. Och så lägger han ihop det med grekiskans mata som betyder gåva. Och de här orden, charis och nåd, blir hans nya ord, charismata. Nådegåva som vi kallar det. När vi talar om karismatik idag, ja, men då tänker man karismatisk talare, liksom en karismatisk personlighet. Som liksom någon sån här personlighetsegenskap eller utstrålning. För Paulus, och när Bibeln talar om
karismatik så har det inget att göra med min personlighet eller liksom så här, min utstrålning. Det handlar om Guds kraft i mig. För charis handlar om nåd. Det är någonting jag får av nåd. En gåva från Gud av nåd. Och det här är ju ett ord då som Paulus hittar på och börjar använda. Han använder i första Korintierbrev 12 och sen har vi det också i Romarbrevet kapitel 12, de här orden. Och när vi då också ska se vidare på det profetiska som är en, liksom hur Gud väljer att uppenbara himlen för oss, så skulle jag kunna ta liknande så att allt det profetiska, det är som alltså att Gud använder en människa för att nå en annan människa. Ta en människa som är på olika sätt liksom behov av Guds nåd, behov av Guds tilltal. Så använder Gud en människa och ger den ett tilltal, ett mirakel, någonting för den andra människan. Och det är det här liksom flödet som nådegåvan, karismatiken handlar om. Det handlar inte liksom om den förmedlar liksom om att den har någon kraft eller liksom att den speciellt, utan det handlar om att Gud använder den till person. Och så har Gud då för oss människor samman att vi är beroende av varandra för att få del av vad Gud har. Och det här är liksom på något sätt för mig en viktig del att tänka på just vad gäller nådegåvor och hur Gud vill använda mig. Men det handlar inte om vilken, liksom, hur stor jag är eller liksom, vad jag har för något. Det handlar om att jag är öppen för Guds tilltal till någon annan. Och hela tiden har fokus, Gud, vad vill du, vad tänker du att jag ska ge till någon annan? Och tillbaka då till profetismens historia. Så ser vi att profetismen, alltså hur Gud har arbetat genom oss människor, skiljer sig både över tid och från person till person. Och det behöver jag ju ha förståelse för, liksom att det handlar inte om att jag ska in i ett specifikt mönster som liksom någon annan har, utan Gud vill faktiskt att jag ska upptäcka vad jag har. Vi behöver också tänka på att det här är Gud som verkar genom oss, vilket innebär att det kräver ödmjukhet från oss. I Gamla testamentet var det stenhårda arbetsvillkor för en profet. Men Bibeln säger liksom att om någon säger att så säger Herren, så visar sig inte vara från Gud. Men då är det färdigt för den. Den personen ska bort, den får inte finnas. Alltså dödsstraff att tala ut Guds namn. Och det visar sig vara fel. Tänk då liksom Jeremia till exempel, när han kliver fram och säger så säger Herren. Och det är massa profeter där, namnkunniga, trovärdiga profeter som man har förtroende för. Allihopa bara säger, nej men du har fel Jeremia. Så här säger Gud. Och han bara vet liksom att okej, jag är ensam ute, nu ryker mitt liv liksom. Men han bara visste att det här har Gud sagt till mig, att jag ska förmedla. Så han kunde inte liksom låta bli det. Och han riskerar ju hela sitt liv. Och därför kunde man också gå fram väldigt tydligt och säga, det här säger Gud. I det nya förbundet, efter pingstdagen, så har ju det här dödsstraffet över profeten som talar fel. Det finns inte. Utan Guds ande är utgjuten över alla människor. Alla människor har möjlighet att fungera i det här. Så det innebär också att man behöver tona ner liksom den här säkerheten eller den här detta att exakt detta är Guds ord. Därför att det är liksom alla profetiska ord ska prövas. Men det är andra förhållanden, förutsättningar nu än under gamla förbundens tid. Så det är några liksom grundstenar teologiskt för användandet av nådegåvor och det profetiska. Jag själv brukar ofta dela upp det i tre delar. Man talar om tungotalet, man talar om det profetiska och sen vidare om mirakel och helande. Detta är för att tungotalet,
som framförallt Lukas lägger som en grund för hela församlingen. Tungotalet då, det är någonting som är mellan mig och Gud. Och det skiljer sig då från det övriga som handlar om liksom förmedlandet av Guds tilltal till någon annan. Och blir också som en grund för det profetiska livet i mig. Och sen har vi de gåvor som kretsar kring det profetiska tilltalet. Alltså ord som kommer från Gud via mig till någon annan. Det kan handla om att tolka tungotal. Det handlar om vishetsord, ord av kunskap. Rent liksom profetiska ord rakt in. Alltså det handlar om ett tilltal som kommer någon eller en församling eller en kommunitet till del. Och sen det tredje. Det är det profetiska som har rent fysiska konsekvenser. Det handlar om mirakel, brödunder. Det handlar om stormar som stillas. Det handlar om eldar som slocknar. Det handlar om människors kroppar som blir helade. Ja, men i det liksom, får vi se hur Guds kraft blir verksam i det fysiska, i materien. Och det är liksom en tredje del av det profetiska. Och då, när Paulus då i 1 Korinthierbrevet 12 rad upp 9 stycken olika nådegåvor, så är det ju för att visa på bredden av vad Gud gör i det här. Först två vanliga fel som man ofta gör. Ja, men det ena handlar om att om inte jag får del av andens kraft, av nådegåvor, ja, men då tänker jag att det här är fel på mig. Ja, men det kan vara liksom längtar efter att få tala tungor, att få fungera i profetiska. Man ber och ber och till slut liksom inser att ja, men liksom, jag når inte liksom sanna. Och så kommer självfördömandena eller allmänt dåligt andligt självförtroende vad det kan vara. Och det här är ju så totalt fel i relation till vad Paulus skriver. För han talar ju som att anden uttrycks olika i oss människor. Och Paulus vill ju komma åt de här normerna som vi bygger. Liksom att exakt så här måste det vara genom dig. Om det inte är så är det fel på dig. Nej, säger han. Anden verkar olika i oss. Och släpp det här att om du tycker liksom att du inte har det som andra har det. Ja, men ställ frågan, Gud, hur vill du använda mig? Det är första fel som vi gör. Det andra fel som vi gör, det är liksom att tänka att amen, jag har försökt och jag har bett men jag har inte fått det. Liksom, det blir aldrig mer än så här. Bekymret med det är ju att vi reducerar ju då vad Gud vill göra. Och jag tror att också Gud jobbar mycket i oss genom att utmana oss till uthållighet. Att söka Gud, att fortsätta söka. Amen, liksom, Jesus säger, be så ska ni få, sök så ska ni finna, och för den som klappar ska dörren öppnas, och för den som ber han får den, så söker han finna, och för den som klappar ska dörren öppnas. Och Jesus ser det här liksom utmaningen liksom att amen, gång på gång på gång, be, sök, klappa. Och alldeles för lätt så reducerar vi, eller säger att amen, det vi ser nu, det Gud gör, ja, men det är det som är och det är inget mer. Men Lukas, när han skriver apostelgärningarna, är just för att väcka vår längtan efter det här livet i andens kraft. Att förstå att det här gäller mig, att det finns mer att få. Så därför skulle jag säga för det första, ja, men, lämna allt det här liksom, som du tänker negativt om dig själv. Därför att du är annorlunda. Vi är alla annorlunda och Gud har en unik väg med dig. Och sen för det andra, ge inte upp, sluta inte be, sluta inte söka, utan det finns mer att få. Utan låt dig lockas till det här livet, in i det vad Gud vill göra genom dig. Och hur gör man då för att få del av andens gåvor? Ja, men låt mig få skriva ett viktigt ord för det. Och jag har redan citerat Jesus vad han säger. Be så ska du få. Amen, att be till Gud. Och när du ber till Gud, så
Våga också be specifikt. Ja, men som jag känner Gud, så vågar man vara personlig med Gud och uttrycka sig till det. Känner du besviken på vad Gud har gett dig, på liksom hur Gud verkar dig? Säg det till Gud. Utmana Gud. Önska dig liksom från Gud vad du vill att Gud ska göra i ditt liv. Men också vara öppen på att Gud kanske svarar dig på helt annat sätt. Att Gud utmanar dig till saker som du inte har sett. Men be specifikt. Be också andra att be. Och det här är en utmaning för vår egen liksom eget högmod på sätt. Om jag säger till dig, vill du be för mig för att jag känner att jag vill ha mer av Gud, och liksom, ja, men någonstans finns det också liksom att, ja, men jag behöver mer av Gud, att erkänna det kräver något av transparens i oss. Och jag tror också att Gud vill det här, att vi ska ha den transparensen och öppenheten gentemot varandra som kristna, att vi vågar säga att om det här längtar jag efter, det här saknar jag i mitt liv, det här vill jag ha mer av. Och Bibeln är ju tydlig med att de här gåvorna också, en viktig del i det att vi ber för varandra. Och i Apostlagärningarna berättas att Petrus och Johannes, ja, de åkte ju till stället där de inte hade fått uppleva andens dop och de talade i tunga. Men då kom de dit och la händerna på dem och bad för dem. Och det förlöste deras liv i anden. Så därför ska ju vi också göra på samma sätt. Vi ska be specifikt, vi ska be andra att be. Och be som ett barn. Jesus sa att om ni som är onda har vett att ge era barn goda gåvor. Alltså inte ge ni en skorpion när de ber om ett bröd. Liksom. Men ni har ju vett att ge era barn goda gåvor. Hur mycket mer vill inte då Gud i himlen ge Guds ande till den som ber honom om det? Och att tänka att du är ett Guds barn som kommer till Gud som ett barn som ber sina föräldrar. Men släpp liksom alla de här vuxna ramarna av hur vi ska vara och begränsningarna liksom, och bara liksom låt barnet i dig få komma fram i din bön. Och grunden för att få del av andens liv hos dig, det söker Gud i bön tillsammans med andra. Var specifik och be som ett barn. Men också som ett barn. Jag kommer ihåg när mina barn tog de första stegen. De hade levt det, liksom, sett mig och min fru liksom, gå, och på något sätt hade det bara i sig liksom, att men jag ska börja gå. Och så tar man sitt första steg, stapplar när man ramlar. Men bara för att man börjar stappla och sen ramla innebar ju inte att de slutade testa, utan de försökte igen. Och nu går alla tre hyfsat riktigt bra faktiskt. Och det är fullt självklart för dem. Men att få tänka att jag är inte fullärd, jag är inte fullvuxen, jag är inte fram, utan att jag har rätt att stappla fram, jag har rätt att ramla, jag har rätt att göra bort mig. För det är också så här, vad gäller det profetiska, så finns alltid något av gudomligt och mänskligt i det vi gör. Och aldrig har jag upplevt att det som förmedlas som människor är till 100% Gud, utan det också finns ett stort mått av mänsklighet i det. Och därför när jag får del av budskap, så kan det vara så att jag känner att ja, men det här liksom, ja, men det innehåller budskap från Gud till mig, men också färgat av människan. Och därför så behöver jag pröva det, och verkligen pröva inför Gud och säga, vad av detta är från dig i det? Det har varit budskap som kommit till mig det som jag tänker, men vad är det här? Liksom, det är bara liksom en människa som är helt ute och cyklar profetiskt. Och sen har det verkat över tid. Jag har sett, ja, men trots att det liksom var färgat av så mycket människa, så fanns det något av också Guds tilltal i det. Och det här liksom att det ska prövas och det handlar inte bara om svart och vitt, är det rätt eller fel? Nej, men frågan är, vad är rätt i det? Vad är fel i det? Vad är Guds verkliga tilltal i det här? Och vad är färgat av människan? Det behöver vi
det behöver vi jobba med, att ständigt pröva det profetiska. Ett nyckelord för att använda gåvorna vill jag påstå är ödmjukhet. Amen. Det är lätt att det går in någon form av andlig hierarki i användandet av gåvorna. Att, liksom, att någon som verkligen får flöde i det profetiska ställs på pedestal, att också vara lärare, vara herde, vara liksom, var mer än vad Gud har gett den. Och det ska man ju förstås aktas för. Liksom, utan det Gud har gett den, det ska man frimodigt använda. Men också veta att liksom, jag är dödlig. Det här är Gud som verkar genom mig. Så ödmjukhet är väldigt viktigt. Och ödmjukhet och sen ödmjukhet. Ja, men också i det att i det här med profetiska tilltal vet att ja, men, jag kan komma fel. Och liksom att ja, men, det är bättre att faktiskt komma med en attityd av att jag tror att Gud faktiskt uppenbarat det här som ett tilltal till dig. Men pröva det. Än att väldigt starkt säga att detta är ett tilltal från Gud och så här ska du göra. Ja, man sätter sig på ganska höga hästar som gör ont att, när man trillar av. Så att komma i en klädsam ödmjukhet i det här är också ett förutsättning för att man ska få blomma i det över tid. Vad gäller tungotal, hur använder man det? Ja, men Bibeln är tydlig liksom att ja, men vet att det här innehåller ett profetiskt budskap som... Ja, men, speak it out. Jag var med på möten där liksom en bonde från Västerbotten började tala i något som låter som franska och visade sig vara franska på en afrikansk dialekt i ett stort möte med tusentals. Där är det någon besökare från just Afrika som talar den dialekten och man förstår att wow, det här var ett budskap direkt från Gud till den här personen. Jag har varit med om och hört andra också språk att talas i rent profetiska, men i det här i tungotal som mitt uppbyggelsespråk är ju faktiskt Paulus tydlig med att det inte är liksom i den offentliga rummet som det har plats och liksom, om du förväntar mig att nu att jag ska tala i tungor så att du får lyssna på hur det låter, ja, men det är bättre att söka på YouTube någon så här liksom speaking in tongues crazy Christians eller så där, så kan du få nog av det. Nej, men det är, liksom, det är inte platsen i det offentliga rummet, utan det profetiska tilltalet ska ha platsen i det offentliga rummet. Och när man då använder att göra det frimodigt och ödmjukhet och veta det. Det tycker jag är så skönt. Liksom. Om jag vet att jag kan gå fel och alla andra vet att det, ja, men det kan bli lite snurrigt. Och liksom att man accepterar det, så vågar jag också kliva fram. Och faktiskt att det här tror jag att Gud har att säga till oss. Också med ledarskap. Alltså det är liksom, jag tror att allt av andligt hederskap idag också behöver ha en profetisk anda över sig. Även om det kanske inte är profetens främsta uppgift att vara liksom, församlingsherden. Allt det här liksom flätas in i varandra. Vad gäller helande och att be för människor att bli friska. Ja, men självklart, be så fort du kommer åt. Liksom. Be för människor. Be på distans. Be utan att du säger till dem att du ber för dem. Och givetvis, lägg händerna, enligt Bibelns undervisning, lägg händerna på människor och be för dem att de ska bli botade. Givetvis, i respekt för människan, under förutsättning att man får göra det. Och i ett sunt förhållningssätt där vi inte kan proklamera ut bara ett helande, säga att det inte är våra ord, inte våra formuleringar som gör den sjuke hel, utan det är Guds kraft i oss. Vi har inte heller auktoritet där jag har en auktoritet i mig att ta bort en sjukdom, utan det är Gud som har auktoritet och jag ber Gud att förlösa sin auktoritet över den sjuke. Jag kan inte bestämma, jag kan inte lova något, men jag kan frimodigt be för sjuka. Och sjuka blir helande. Ett boktips är ju Mikael Grenholms bok om dokumenterade mirakler. Gavs ut förra året, 2019, och den går igenom ett antal dokumenterade mirakler idag i Sverige. Det sker idag.
Så fortsätt att be. Och vad gör man om man ber för sjuka om man inte blir helade? Ja, men alltså det är ju det viktigaste att du inte slutar frimodigt be för människor. För nästa gång kanske det sker. Eller det sker långt efter att du har bett. Så att, att bara för att man inte ser här och nu det sker. Sluta inte. Drömma, leva och tro på det här. För det håller över tid. Några boktips till. Den här Prophecy in the Local Church av David Pitches tycker jag har inspirerat mig mycket. En anglikansk präst som inte alls trodde på helen och det här liksom är anden idag. Han, det är en kvinna i Sydamerika som kommer fram till honom och bara ber, liksom, ber för mitt barn. Och Gud gör ett under, barnet blir helat och han bara helt... Amen, var tvungen att ändra sig fullständigt i sin syn på helande och det profetiska. Och det gör han fördjupar sig sen och skriver mycket om profetiens historia också. Tips om hur det kan användas i en lokal församling. Sunt, bra och grymt inspirerande tycker jag då. Sen klassiker, den heliga ande. Vem är han och hur han verkar av Torrey. Men det är liksom en sån här klassiker i pingstsammanhang. Och i det här biblioteket, det är vid Petrus bibliotek, så kan man inte låta bli att rycka fram den. Sen har vi den här. Rekommenderas för verkligen seriös fördjupning. God's Empowering Presence. Gordon Fee har skrivit den. En grymt bra bibellärare som går igenom Paulus syn på eller, Paulus och anden genom alla hans brev. Oerhört inspirerande om man bara orkar med den. Jag vill sammanfatta det här med att Gud vill använda dig. Gud vill ta vara på den du är och låta sin ande få verka genom dig till andra människor. Du kanske begränsar dig med att du är inte som andra. Du har inte gåvor som andra. Du skulle vilja vara i funktion som andra. Glöm det. Sök Gud för hur Gud vill använda dig och låt det få blomma i ditt liv. Där finns det tungotalet för dig. Sök det och be Gud att få del av det. Be att få komma in i det profetiska. Be att få se Guds mirakler genom ditt liv. Och glöm för all del inte att genom allt det här, du är människa. Och med en klädsam ödmjukhet kan låta Guds kraft få bli synlig i ditt liv. Där du förhärligar Gud och Guds rike blir förstått och uppenbarat för andra människor. Så det här är Guds gåvor till dig i den här tiden. Ta vara på det, sök det, utveckla det och lev det.